Jag får säga hej till allihopa. Intressanta föreläsningar eller inslag hittills. Man blir glad i hjärtat. Som jag då, sysslat med räddningstjänst i nästan 30 år från polishelikoptern. Med blandade framgångar av tekniska innovationer faktiskt. Men det börjar ta sig. Som sagt, Rickard Henningsson heter jag. Jag är från polisflyget NOA och har jobbat där som jag sa i ett antal år. Började flyga 94, polisens helikopter. Slutade 2018 aktiv flygtjänst och tog över processledarskapet för införandet av polisens obemannade luftfarkoster. Vilket är vår senaste flygorganisation kan man väl säga. I den rollen är jag också flygchef och sysslar som alla flygchefer med regleringar och flygsäkerhetsrelaterade saker, typ manualer och så vidare och så vidare. Jag kan bara nämna att vi firade 5-årsjubileum den 12 april. Vår polisens första flygning skedde i Sin Valley i Kalifornien med ett system som då kostade 1,7 miljoner. Samma system idag, om man tittar på kapacitet, kostar 30 000. Så det har hänt någonting med teknikutvecklingen, vilket ju har egentligen garanterat den mer eller mindre explosionsartade införandehastigheten som myndigheterna nu kan tänka sig att liksom använda för den här nya tekniken. För den har ju sina absoluta framgångsfaktorer kopplat mot luftlägesbild kan man säga, eller jobb från luften. Oj, nu tappar jag nästan hela dagen. Vi kan ta nästa bild. Lite sånt här som man måste alltid skapa, lite mål och syften och lite sådana saker. Vårt övergripande mål det är ju att skapa en behovsanpassad, flygsäker och ändamålsenlig US-förmåga då, med verksamhet och tillgänglighet i hela landet. Det ska finnas 24/7 ständigt tillgängligt för att i huvudsak rädda liv, minska riskerna för polispersonalen. Det har blivit mer och mer aktuellt kan jag väl säga. Vi ska också höja både ingripandeförmåga, lagföringsförmågan och den operativa ledningsverksamheten, det vill säga vi ska kunna leda från luften på ett helt annat sätt än vad vi har gjort tidigare. Jag kan ju nämna då att vi har ju bara 9 helikoptrar inom flyget. Det förstår ni själva att de kan ju inte vara överallt. Så behovet är ju större än plattformarna. Vilket ju också är en plusfaktor, en pushfaktor för införandet av ett antal obemannade farkoster. Vi kan gå vidare. Så här ser nuläget ut. Vi har ju som sagt kört aktivt i den nya organisationsformen från 2018 kan man väl säga. Och vi har väl börjat med att bygga organisation. Sen har vi tillfört regelverk, utbildning och sen har vi helt enkelt genomfört utrullningen av flygsystemet. Och på vänstra sidan så ser ni egentligen kärnverksamheten med de 7 regionerna. NOA och NFC och på den högra sidan så ser ni vår stödverksamhet. Och i nuläget så har vi alltså cirka 300 utbildade fjärrpiloter, eget utbildade fjärrpiloter. Vi går under de särskilda villkoren från Transportstyrelsen. Vi är alltså att anse som statsluftfart och därför så går vi bara på nationella regler och påverkas alltså inte direkt av EU-regleringen. Som de så att säga, privata eller kommersiella aktörerna gör. Utan vi har lite speciella behov och vi har också lite speciella villkor. Där vi får göra lite mer än vad man som kommersiell eller allmän pilot får lov att göra. Vilket ju känns rätt naturligt när vi jobbar med lag och rätt på något sätt. 400 maskiner ungefär har vi lyckats prångla ut i verksamheten. Och vi tror att det ligger någon form av gräns vad man kan hantera någonstans mellan 300 och 500 i dagens teknikbas, det vill säga kommersiella tillgängliga plattformar som finns att köpa på handeln som är något anpassade för blåljusverksamhet. Det som kommer hända nu framåt är ju att vi kommer att höja ribban lite, vi kommer att gå på lite mer specificerade och specialiserade maskinpark och vi kommer också titta lite mer på regelverket vad vi faktiskt behöver och kravställa egentligen blåljusverksamhetens företräde i luften till exempel efterhand som man inför andra regleringar i luftrummet för drönartrafiken som ju såklart som ni vet ökar i omfång. Vi ser ju framför oss
en ökning av antalet drönare i luften. Och med den automatisering som man nu pratar om ska kunna behöva finnas för att kunna säkerställa flygsäkerheten, så måste blåljusmyndigheterna säkerställa att vi alltid kan påkalla friväg och eget territorium i form av geofencing och så, för att kunna agera i det allmännas intresse. Men just nu är det ungefär så här, 300 piloter spridda i hela landet och ungefär 400 maskiner av storlekarna från några gram, 23 gram upp till, vad väger en M300, väger nästan 9 kilo tror jag. Någonstans där ligger vi. Och orsaken till att vi egentligen väljer små maskiner, det är ju för att ta bort ground risk-effekten. Det vill säga om, eller rättare sagt när tekniken fallerar, så ska det inte göra allt för ont. Det ska i alla fall inte vara en dödlig projektil som ramlar ner. Resten av säkerhetsarbetet hanterar vi med manual, det vill säga vi styr hur vi flyger. Var vi lägger oss och hur vi liksom placerar maskinen kopplat mot personer på marken eller andra flygfarkoster. Ja, vi går vidare. Vi har egentligen ett LUC, ett LUC, den nya typen av flygorganisation som finns i den civila marknaden, men den är omgjord till statsluftfartskraven då. Och då har vi en egen flygorganisation inom polisen som vi kallar för POLS. Polisens obemannade luftfartygssystem. Väldigt fantasifullt och äggande för en långfilm säkert. Men så här ser den ut. Det finns ett antal funktioner som vi menar är det nationella ansvaret. Styrning, regelverk, ramavtal, utbildning, utveckling och så vidare ligger på NOA i form av en egen nationell process. Och där finns då flygsäkerhetsvillkoren. Vi har vår AM eller operatör. Vi har en flygchef, en kvalitetsansvarig, teknik- och utbildningsansvarig. Plus att vi har ett utvecklat SMS, Safety Management System, för att kontrollera avvikelser och bli bättre hela tiden. Och då har vi både i metod och i flygorganisation, det vill säga både flygsäkerhet och effekt. Så att vi samkör de delarna vi tycker är bra. Jag ska bara kolla tiden. Jag håller den. Det är bra. Det som händer sen är att vi kravställer egentligen, eller vi friställer verksamheten ett antal olika piloter och system. Så att det nationella snittet håller egentligen reda på huret och vadet, det vill säga vad man ska göra i form av hur många ska man ha i varje region, vilka metoder ska man använda och utveckla och vilken förmåga vill man ha i respektive region. Det lägger vi på regionen själv. Vi har ju 7 polisregioner och 2 nationella avdelningar. Och de har en spridning från norr till söder, öst och väst. Och det går liksom inte riktigt att hålla ihop på ett bra sätt. Att ha ansvar för alla metoder som alla olika regioner behöver utveckla. Så den metodutvecklingen lägger vi ganska långt ut på kompetenslinan. Men däremot så håller vi samman den i vår organisation och gör nationella harmoniseringar genom att de får rapportera in metoder. Och så lägger vi ut best practice-modeller istället. Och sen kan man välja. Så piloten är ganska fristående i krav i metoder, men helt hållen i krav vad gäller flygsäkerhet. Det vill säga, vi bygger flygsäkerhetsramen och den är 100%. Det vill säga, där har man ingen manöverfrihet. Man ska flyga så här. Du får inte, och så vidare. Men däremot i vad du väljer att göra, det släpper vi egentligen helt fritt. Så att vadet är fritt, men huret är ett villkorat. Vi kan ta nästa. Vi har byggt det på 2 förmågor kan man säga. En grundförmåga, och den ska genomföra flyguppdrag för det generella behovet av polisiär närvaro. Och genast där så inser vi att det är ganska många metoder som måste hanteras. Det här ska finnas 24-7, eller den finns 24-7. Och där har man fjärrpiloten som en tillika funktion. Man har en annan tjänst. Du är radiobilspolis, eller utredare, eller tekniker, eller forensiker, eller något annat. Och sen har du med dig tillika funktioner som fjärrpilot. Så att du aktiverar den när du behöver den. Och skillnaden här är ju monumental. Från att beställa en helikopter från flera timmars flygväg ifrån för att ta 2 fotografier i en brand kanske. Med de kostnader, miljöpåverkan och effektpåverkan som det får för verksamheten.
mot att ha den i bakluckan, ta upp den och 3 minuter senare så har du 50 bilder som du själv kan processa. Så bara där har du ju ekonomiska incitament och effektivitetsincitament som räcker för att motivera ett införande. Sen har ju polisen en stor arbetskatalog och den förstärkta förmågan ska då möta det särskilda behovet. Men det gör vi ju i huvudsak genom planlad verksamhet och fjärrpiloter som har piloteriet som en permanent funktion. De är alltså piloter 100% i sin vardag. Sen kan de göra andra polisarbeten, men då gör de det som tillika istället. Det finns inte så många sådana, kanske ett 20-tal, 30-tal. Men den tenderar att bli lite mer och mer frekvent faktiskt. Kan jag gå vidare? Idag så har vi, flyger vi nästan i grundsystemet i alla fall. I det generella systemet så flyger vi ju DJI-maskin. Och det är oftast Mavic 2 Enterprise 2.10 och nu på senare tid även M300 RTK. Och de har sina för- och nackdelar. En absolut fördel för myndigheten och den hastiga utrullningen är ju ekonomin kopplat till den, skulle jag vilja säga, goda effekten som man får ut av de här relativt billiga systemen. Det som är nackdelen är ju just att de är billiga och de har inte fullt ut den kapacitet som polisen behöver i form av allvädersskydd och lite längre flygtid. Och de är inte heller så utvecklingsbara sensormässigt utifrån ett eget tyckande, utan vi får liksom köpa paket som någon annan har bestämt åt oss. Det är det som vi nu över tid kommer att förändra. Så ni kommer att se på polisens UAS-system att de kommer att bli lite mer specifika och lite mer att man kan bygga kloss på kloss det vi behöver för stunden. Och vi kommer också antagligen att behöva gå upp lite grann i storlek. Och nästa steg är då att utveckla förmågan till vertical take-off and landing-system. Det vill säga maskiner som startar och landar vertikalt men flyger som ett flygplan. Så det är en kombination av både quadrocopter och fixed-wing kan man säga. Det var väl det. Jag har 2 minuter för frågor. Annars så tar vi dem i slutet. David, det får du styra.